Ja, var ska jag börja? Någon gång under slutet av 1800-talet möttes två personer som skulle komma att ha rätt stor betydelse för sina respektive yrkesfält. Den ena är veterinärprofessorn John Wennerholm och den andra är konstnärinnan Hilma af Klint. John Wennerholm var en man med många strängar på sin lyra. Han var framförallt veterinär, men han var också politiker och skribent. Han var författare och uppfinnare. Och Wennerholm är väl den som efter Peter Hernqvist har betytt mest för svensk veterinärutbildning. Han tog själv veterinärexamen 1882. Efter ytterligare studier och tjänstgöring utomlands kom han att bli professor på kirurgiska avdelningen på Veterinärinstitutet i Stockholm 1888. Och till 1902 hade han blivit föreståndare för hela skolan. Som föreståndare slogs Wennerholm för veterinäryrkets status som akademisk disciplin. Efter idogt arbete lyckades han uppgradera veterinärutbildningen till Veterinärhögskolan 1914. Såväl som att säkra nya moderna lokaler för utbildningen på Djurgården i Stockholm. Wennerholm var också en flitig författare och sina kunskaper delade han med sig av i ett flertal böcker, både på svenska och på tyska. Bland annat den här boken Hästens operativa speciella kirurgi, vilket konstnärinnan Hilma af Klint kom att illustrera. Hilma af Klint var född och uppvuxen i Stockholm. Hon började på Kungliga Konstakademin 1882, där hon som en av utbildningens tidiga kvinnliga elever stack ut med sin talang. Under studierna så specialiserade hon sig på porträttmåleri och landskapsmåleri. Men hennes stora intresse är ju dock för det andliga och det spiritistiska, ett intresse som hon haft med sig redan sedan innan studietiden. Hilma sökte sig tidigt till det teologiska sällskap som dyker upp under sena 1800-talet. Men det stora genombrottet kommer egentligen när hon tillsammans med fyra andra kvinnliga konstnärer 1896 startade den egna gruppen D5. Tillsammans kombinerar den här gruppen seanser och religiösa studier med konst och filosofi. Och det är under den här perioden Hilma får sitt kall att skapa sviten som hon kallar Målningar till templet. Det här är 1906 och svitens abstrakta målningar bröt helt med tidigare konstnormer. Bilderna visades dock aldrig offentligt och det är först i modern tid som Hilma fått sitt erkännande som den första abstrakta konstnären. Under samma period som Hilma utbildade sig och utforskade det andliga hade nya trycktekniker utvecklats. De här gjorde det enklare, framförallt billigare, att återge bilder i tryck. Vilket sedan i sin tur skapade ett behov av konstnärer och illustratörer. Hilma började illustrera trycksaker strax innan sekelskiftet, bland annat för Skansens grundare Arthur Hazelius. John Wennerholms bok kom ut 1901 och behövde närmare 150 illustrationer, av vilka majoriteten tecknades av Hilma. 1907 släpptes samma bok i en tysk utökad version, till vilken ytterligare 55 illustrationer behövdes. Exakt hur Wennerholm och af Klints vägar korsades är okänt. Det är dock känt att Hilma var en flitig utställare. Hon erhöll även en ateljé i stipendium för sina goda studieresultat. Den här ateljén delade adress med både Dramaten och det som hette Blancs Café och Konstgalleri, eller Konstsalong, vilka utgjorde Stockholms kulturcentrum vid tiden. Om Wennerholm och Hilma af Klints vägar korsades här är det ju ingen som vet. Det går ju bara att spekulera kring. I slutändan tedde det sig mest vara slumpen som gjorde att det var just Hilma som kom att illustrera Johns böcker. Här på utställningen har vi gjort ett urval om 26 reproduktioner som visar alla de tekniker och typer av illustrationer Hilma producerade till boken. Illustrationerna är gjorda med tusch i främst lavering och skraffiering. Lavering innebär att man målar med en tusch utspädd med vatten och det är tänkt att det inte ska lämna några penseldrag.
Skraffiering innebär att man jobbar på ett motsatt sätt där man med skarpa små streck skapar skuggor och former. En teknik som ofta syns i gravering. Idag finns samtliga illustrationer från Wennerholms både tyska och svenska bok här på Veterinärmuseet. De donerades 1987 och de omkring 200 bilderna utgör idag en av världens absolut största Hilma af Klint-samlingar. I och med vår nya digitala satsning har Hilmas bilder kunnat digitaliseras och de här värdefulla och väldigt ömtåliga bilderna kan nu reproduceras och säkert visas upp många för första gången någonsin.